Vi ska prata om makt och vad kommer det sig att vissa dramor spelas ja, i flera hundra år. Vad innehåller de som är så spännande? Ett av dem är Gustav den... Förlåt, inte Gustav III, det spelas också. Rickard den III, skrivet av Shakespeare. Och det här dramat handlar väldigt mycket om en sammansatt person och en maktmänniska i högsta grad. Jonas Karlsson, välkommen hit. Tack så mycket. Det är Dramaten som den spelas på här i Stockholm. och mm. eh, Den har spelats tidigare, och nu sätts den upp igen med dig i huvudrollen. Ja, vi, vi hade ju premiär för två år sedan mm. eh, tror jag. att det var. Och Sen så tog vi upp den igen, och sen har den legat ner mm. sen nu tar vi upp den igen, en tredje gång. Varför spelar man det här dramat? Har det? För Ofta vill man ju <laughs> se att det har någon anknytning till publiken. som sitter där. Eller? Ja, den går. Ja, <laughs> den fungerar. Ja. ja, Det är väl... Eh, det, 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 det är klart att det är... Eh, ja, det finns ju såklart paralleller att dra till vår samtid. Och, och det är väl också spännande det här det med, med makt och intrigerna och med mm. en sån personlighet. Alltså att man får följa... Det är, ju, det är, en, det är en spännande karaktär. Mm. Men sen är det också spännande med alla runt omkring honom. Med hur, hur är människor är positionerar sig, sig och så där. Mm. Eh, Sen är det ju en väldigt bra pjäs också. Vill jag bara säga. Det är så, den här uppsättningen? Ja, ja. Själva pjäsen är ju bra, det är ett bra teaterstycke. Mm. Till att börja med. Men du, Om man bara tittar på... Den skrevs, sa du precis innan vi började här 100 år efter Rikard III död. Ja, ungefär. Ja. 1597 ja. hade den premiär, av ja. Shakespeares pjäs. Och, och, och då kanske man behöver förklara – vem var han? Den riktiga Rikard ja, III? Eller, ja, men, alltså, och är den som Shakespeare skildrar. Ja, för de där... Det skiljer sig ju mm. återigen. Den, den riktiga Rikard III eh, regerade ju egentligen bara ett par år. Det var ju ju liksom en kort eh, och det var liksom precis i slutet på det här som kallas för rosornas krig eh, mellan York och Lancaster. Eh, som höll på i eh, liksom, nästan hundra år av eh, krig. Det var ju liksom krig hela tiden. Mm. och, och det, här var väl, det här är väl det som på något sätt markerar slutet för rosornas krig. och Sen blev det ju... Efter det så blev det ju... Liksom, eh, då, då tog ju de andra över. och Då, så, då, då, blev ju, då ville man väl gärna eh, säga att den III var dålig mm. Mm. <laughs> eller hade gjort dumma saker. Så att jag menar att Hundra år efter, eh, när det var Tudor-styre eh, så, så var det nog liksom helt okej okay för Shakespeare att skriva en sån här mm. pjäs som, vad ville han berätta, tror du? För Det är det du ska fånga och fånga tolka om den här personen. Alltså, det här är ju en sån machiavellisk saga om, en, om någon som liksom törstar efter makt. och eh, Rickard säger ju redan det första han säger, att jag, jag har bestämt mig för att bestämt jag ska bli skurk. och Jag ska, jag ska till vilket pris som helst eh, tillförskansa mig makten och bli, komma överst. Och, han drivs ju liksom av den här lusten att hela tiden klättra och komma, liksom bli, få tronen. Eh, och, och så länge som man är på väg upp så är, liksom, så, så är det ju ganska roligt. Även när man gör alla de här hemska sakerna så är, har han ju liksom den här längtan hela tiden till att komma dit. Mm. Men sen i den stunden, när han liksom har fått allting då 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 finns det liksom inget. Då rasar ju allting. Då bara han har han jag... inget att fortsätta klättra mot? Nej, då, då, då står han ju där med makten. och alltihop. Mm. Då finns det liksom bara en väg. Man brukar ju prata så. också om vad som händer som du sa med omgivningen. att, att Den som klättrar och är så besatt av makten blir ofta väldigt ensam. Mm. Ingen vågar heller säga vad hon eller han tycker. Och man får inga vänner. man man får ingen som Nej, man kan lita det, det, på. Det ligger väl i, i sakens natur, kanske. Att det är ensamt på toppen. Mm. Och om man har allting, kan bestämma över allting då, då blir det väldigt ensamt. Mm. Du har ju en, en framtoning ska jag säga, som är ganska vänlig och mjuk. Hur <laughs> ja. förvandlar du... För det är inte säkert att en maktmänniska ser ut som en ondskefull djävul. Nej, men det, det är så vi har tänkt. lite grann också för att eh, En del i Shakespeares pjäs i originalet är att han har ju en, en puckelrygg. Eh, Också, så, sen som man ju hör, nu när man hittade den riktiga Rickard Nytteregs kropp, på att han hade ju skolios. Att det hade han förmodligen, men det syntes väl kanske inte. Och jag tror att det var väl mer ett sätt för Shakespeare att liksom visa att det här är en ond människa. Som har liksom den tiden sätt att göra det. Och, och sen har han ju också använt det som att Richard liksom använder den här att han är så eh, ful, så att, eh, därför tycker ingen om honom mm. och så men vi har ju tagit bort det. där så att Hos oss så finns det ingen sån yttre. Det, det här är en kille som är ganska... Eh, ja men han, är, han är ganska trevlig, ganska rolig, charmig så där, och liksom lätt att tycka om. Och, eh, det, det är liksom, föreställningen är ju den resan också. att Vi får vara med Rickard och känna att det här är ah, härligt vad häftigt. vad kul han är. Och sen så liksom hela vägen tills det Och Sen bråkar. så förvrids han av makten i sin person. Alltså, han är nog... skulle jag säga, Han vill ju, han vill ju ont redan från början. Mm. Det är nog mer än, eh, Jag tror inte att han har några direkta samvetsgrupper i början mm. heller. Utan Det är mer att vi får liksom se konsekvenserna av det. Jag intervjuade Göran Persson eh, strax efter han hade avgått. Som partiledare för Socialdemokraterna, statsminister. han har varit länge. Och Jag ville prata med honom om vad makten gjorde med honom. Mm. Och han eh, var väldigt reflekterande, tyckte jag, och eh, sa att eh, jag började tro på den bilden som jag såg omgivningen visade upp. Det var som en spegel. Mm. Så att Han tyckte att han verkligen förändrades av makten. Mm. Och I det här fallet så är det ju också intressant med de andra. Hur förhåller sig de? skulle du säga? i det här maktdramat? Det är ju också en del av det intressanta. Att hur man då positionerar sig. och ställer vem, mm. vem ska man liksom heja på? Vem är det som är på väg upp? nu då? Och mm. Det tycker jag, det ser man väl hela tiden mm. <laughs> runt omkring i världen. Men jag menar, det där med makten det tycker jag är... så här för du, du säger att ja, men du är så vänlig och mm. har en så, så mild framtoning. Och så här, det kan du se, men jag kan ju också känna igen det där, mm. till exempel att vara så här Lite känd och... Eh, eller liksom att man får, man får en plats. Till exempel att jag får sitta här och prata om saker och, och tycka en massa grejer och folk lyssna på vad jag säger. Mm. och så där. Vad känner du då? då? Nej, men det, jag menar att Det är lätt att vänja sig vid det. Och att, sig det eller en ja, tillfredsställelse i det? Ja. Så fort man har det så tänker man att ja, men nu är det så här. och jag kan... Om jag vill någonting så kan jag åka till TV4 och säga det mm. Mm. i morgon. Så fall. Mm. Men jag menar, så är det ju inte för alla, så det är ju också en maktposition. Mm. såklart. Vad, vad har du mer tänkt när du ska försöka sätta dig in i den här personen? För att Det finns ju inte onda och goda människor. Det är mycket mer komplicerat. än så. Ja... Alltså, nej det, eller, man kan väl säga så här... Det där med ondska vet inte jag någonting om. Men det går ju inte att... Det går inte att tänka så att nu jag, jag, jag är jag en ond människa. Mm. Den, den går nästan inte att spela. utan Det måste ju finnas... Eh, eh, det finns ju olika saker som man vill och saker som man eh, som strävar efter. Och sen, så, sen så kan man väl ha olika, vara beredd att göra olika mycket för att nå dit. Mm. Eh, och I det här fallet så är det ju så att så Rickard är ju ganska hämningslös. Han bara, mm. liksom, Går ju på. Mm. Omättlig, oh, men sen når han ändå en gräns när det inte finns något mer att sträva efter. Precis. En dag står han där, mm. uh, och, då, uh, och då är det inte så roligt längre. Nej, för då har <laughs> så... allt det där försvunnit. Ja. Det är tomt. Ja, ja framför allt är det ju så att... Det, uh, och och så, så, funkar väl, så funkar det väl kanske med makten att så fort du har den så, så är, har du bara allting att förlora. Mm. just det. Uh, uh. Mm. Finns det ledare idag? Man tittar på? Man kan inte låta bli att tänka på USAs president som ju ofta beskrivs väldigt mycket som en, en sån här person. Trump, Donald Trump. Ja, alltså, det är ju många som gör den jämförelsen, och, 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 och även med Putin. Och det, Putin, absolut. Mm. Det, det är väl det som är fascinerande med det här materialet också. Att nåt som skrevs för liksom 500 år sedan, mm. att det fortfarande är så... Apropå din första fråga, var, varför vill vi gå och titta på det här? Mm att det fortfarande känns så, så aktuellt. Att det fortfarande är liksom, mm. Trots att vi spelar... Vi har ju inte ändrat någonting. Vi, vi spelar ju... Vi har ju precis Shakespeares original. Mm. Vad va är det, mm. det Shakespeare gör som gör att han är så...? Du säger att det är ett sånt oerhört bra skrivet drama. också. Ja, det är ju det. Det är Det är någonting med... På gott och ont så kan man säga så här om Shakespeare, för jag har gjort några stycken mm. ju, att, det, att det är väldigt färdigt, på ett sätt väldigt färdigt om man jämför med annan dramatik, där man kanske mer får fylla på själv och kan... Eh, eh, ja, men, eh, större frihet? Eller? Ja, ta sig större frihet, kanske lägga... Med, med Shakespeare så så är det så här att jag, jag har kommit att se på det mer som en slags verspoesi. Alltså det är så... Orden är så starka så att ofta när man försöker lägga till någonting eller göra någonting annat av det, så, så faller det lite mm. grann. Man måste på alltid sätta ordet först, i alla fall om man ska spela Shakespeare mm. som det är och utgå därifrån och sen låta sig sköljas med av den här fantastiska versen. Och då kan det uppstå saker. Mm. Men det är lätt hänt att det blir krystat om man försöker liksom göra någonting annat. Mm. Sådär, med... Du jobbar ju själv eh, som författare och skriver när du inte spelar. Och, och ord, att, att man kan få ord bli så som du beskriver dem nu mm. så exakta så att det går inte att byta ut dem, för de har fångat någonting så exakt. Vad, kan du analysera det? Det är att Lite går det ju att byta ut dem, för att det görs ju hela tiden nya översättningar. Ja, okay. och, så, och, på ja. det, och Vi spelar ju inte Shakespeare på engelska, det är ju, det är ju en annan sak. Ja, också. Där det redan ju, liksom, skett en. Så att det händer ju saker. Men, men... Eh, förlåt, vad sa du? Nej, men Jag tänker ju på exaktheten som du beskriver. Ja. Det gäller ju, det är det som är kanske magin i någonting som varar i 500 år. Ja, ja, du precis. skriver ju själv. Vad, det, vad är det i de här orden som gör att det blir så träffande? tror du. Jag vet, är jag, att hitta? Jag har svårt att tänka på mig själv i samma andetag som Shakespeare. Men... <laughs> men eh, eh, nej, det är bara oerhört fascinerande att det är... Det, jag ska säga att det är väl det också, det här med att när man tar upp en, en föreställning igen nu när det har gått mm. två, två år till, så, så hittar jag återigen nya bottnar i de här mm. texten. Det kan jag, ju handla om dig också. Det, det kan ju handla om mig. Det handlar mm. alldeles säkert om mig, att jag är äldre och, sådär och har nya erfarenheter. Men det är, det är ju bara så fruktansvärt bra. Mm. <laughs> jag önskar att jag kunde skriva så. Men du skriver, och det är ju, eh, förstår jag, ett väldigt skönt varvande eftersom det är väldigt ensamt, när man sitter och skriver och, och eh, koncentrerat på ett annat sätt, inåt. Mm, ja. Tycker du lika mycket om båda processerna? Ja, det gör jag. Eh, jag. Jag tycker det är oerhört skönt att få sitta själv och, mm. och skriva. Och sen blir det ju väldigt, väldigt tråkigt. Så Det är jätteskönt att komma till teatern. också. Noveller har ju du haft en stor förkärlek för och skrivit mycket. Ja. Och Nu är liksom, tycker jag att novellerna har fått ett litet uppsving. Ja. Tycker inte du det? Jo. Att det? Man pratar mer om noveller. Alla böcker behöver inte vara 600 sidor. Nej, Nej Det kanske är så. Ja. Dina noveller har översatts. Ja. Och då har jag förstått att utomlands så vill de ha mer av det, de noveller du redan har skrivit. De vill att du ska utveckla några utav dem, är det så? Ja, nej men det som har hänt är att jag... Eh, jag fick en, en, eh, en berättelse som heter Rummet eh, översatt och utgiven. Och den, den var ju ganska lång, som den var, till att börja med. Och eh, då, så, då frågade de också så här, är det något som du vill ändra nu innan. Så då, så, då ändrade jag lite i slutet. Du skrev det 600 sidor. Nej, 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 jag ändrade lite igen. Och sen men och sen så gick den bra och, och det blev uppskattat så då frågade de så här har eh, har du några fler i samma stil. Och du säger att ja men fakturan. ja men precis. Jag, jag den har den här läst, artikel, ja. men men de är nog inte tillräckligt långa för oss och då ja. så säger jag men kan jag inte förlänga. Den? Och, så, och då så tänkte jag först tänkte jag så här, men det är ju helt, det är en helt absurd tanke, jag kan inte liksom ändra. Men sen när jag hade jag funderat på ett tag så tänkte jag tänkte att Det är klart att jag kan göra det. för Det är, ju, det är, ju, det är väldigt konstigt, men det är också samtidigt väldigt, väldigt roligt mm. att ge sig in i en berättelse som man skrivit. och för att det, Jag kan inte bara skriva fler ord, jag kan inte liksom bara göra, skriva samma sak igen, fast längre. Men däremot så kan jag ju gå in och hitta saker... Detaljer som du kan utveckla? eller eller skriva en, en ny historia med samma kärna. och, mm. och Det har varit väldigt, väldigt roligt. Mm. så att det är ju på ett sätt en, en, ny, en ny bok, mm. kan man säga. Men, men med som sedan, även kommer att ges ut på svenska? Det får vi väl se. Eftersom den här finns ju redan på svenska i, i en, I en, <laughs> en annan kortare. variant. Du, vilka länder är, har det varit som har varit intresserade? Det, de här böckerna är utgivna i massor med länder. Faktiskt. Det är jättekul. Ja, det är otroligt Verkligen otroligt. roligt. Det är bara ja. att ja, du Om man ska gå till, tillbaka till vad som hände på Dramaten. Hur länge spelar ni? Vi spelar ända fram till 10 juni och sen så fortsätter vi nog i höst också. Mm. Tror jag. Så man har stora möjligheter att få tag i biljetter? Är det? Ja, men det har man, det tror jag. Mm. Ja. Ja. Jättekul att du kom hit och ja. väldigt att roligt. Att jag har faktiskt inte hunnit se henne, så nu ska jag göra det. Ja, bra. Det känns jättekul. Ja, du är välkommen. Vi ska prata.